Hej och välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jag hoppas att ni mår riktigt bra trots det här tråkiga vädret som håller på just nu. Man vet inte om det ska vara sol eller om det ska snöa, regna eller komma öken från Sahara. Otroligt ostabilt och otroligt tråkigt. Jag vill bara att snön ska komma hit så att vi kan ta oss igenom de här månaderna och att det kan bli vår och sommar igen. För några dagar sedan så la jag upp på min Instagram story där jag faktiskt efterfrågar vilken video ni ville se härnäst, om ni ville se Bumbi eller Family United. Och det skulle kommit i söndags, förra söndagen helt enkelt. Men det blev inte så, för jag var på Halloweenfest. Och det blev mycket. Som den smålänningen är. Och jag har ju sagt att jag inte ska prata mer om Emily Bumbi. Just för att, alltså jag har ju tröttnat på det. Men problemet med Emily är att hon ger nytt content hela tiden. Och det har ju kommit mer och mer. Och jag har fått massa skicka till mig. Så jag känner att jag ville ställa frågan. Som kreatör så gör man givetvis det som man själv tycker är kul. Men man måste också ta i beakt vad sina följare vill se. För det är ju liksom ni som bestämmer egentligen innehållet. Visningarna baseras ju på vad som är aktuellt och vad ens följare vill se. Och vad människor är intresserade av. Både Bumbi och Family United är två intressanta objekt. Och det ger väldigt mycket content. Men Family United är också någonting som har börjat komma upp lite så här nu, och de har även varit med i gammal media och det har spridits ännu mer desinformation, och även jag har blivit inblandad i en massa som jag definitivt inte har med att göra eller gjort, men det har jag blivit ändå. Så under veckan så kommer det förmodligen komma en Bumbi-video eller Family United-video. Vi får se lite, jag ska suga på den karamellen. Ni vill se Bumbi? Jag vet inte om jag vill göra Bumbi, men vi får helt enkelt se. Idag så tänker jag att vi ska prata om P-Raz, The Rasmusson, the only one Pontus Rasmusson. I min förra video så pratade jag ju om Pontus Rasmusson, eller jag gjorde egentligen en reaktionsvideo där vi gick igenom Karinas video som heter Jag har cancer. Det var otroligt tråkigt faktiskt att höra. Cancer är ju som sagt en väldigt hemsk sjukdom och Karina såg faktiskt inte ut att må så bra. Sen var det väldigt många spekulationer där, men jag var frågvis till en början om detta verkligen stämde eller om det var ännu ett av Pontus Rasmussons PR-trick. Och nu har de ju kommit ut med en ny video och nu är Pontus inblandad. Jag har fått den här delat till mig så många gånger, men jag har valt att inte titta på den. Jag ska titta på den nu för första gången. Men innan vi tittar på dagens video så har jag en challenge till er. Nej, jag skojar bara. Nu får vi ta och skärpa oss lite. Men jag tänker att vi dyker in här i videon så får vi se vad vi... Alltså, jag skrattade bara åt thumbnailen. Det räckte liksom. Jag försöker hålla mig för skratt. Vi ska göra det här så professionellt som möjligt. Men håll i hatten. Ta en Alvedon. Så går vi in i huvudvärken. Och jag kommer också länka Karinas video här i beskrivningen så att ni själva kan titta på den om ni så vill. Och precis som i min förra video så vill jag också vara tydlig, det är inte Karina vi lägger fokus på, utan det är Pontus Rasmusson. Som sagt, jag tror ju fortfarande att han ligger bakom hela det här, att han såg bara content när hans mamma väl blev sjuk. Jag tror att det är så hemskt. Men nog om det, vi dyker in i videon så får vi se var vi hamnar någonstans allt eftersom. Hej team mamma och välkomna till en ny video. Först vill jag tacka er för all kärlek och support. Kanalen går så bra så jag har världens bästa idé. Pontus ligger just nu och sover. Och jag vet att han ska in till stan och träffa några kompisar. Hej och välkomna. Nu ska vi pranka Pontus. Men han ligger och sover. Om inte han vaknar av det där. Om inte grannarna vaknar av det där. Då vet jag inte vad man vaknar av. Det börjar bra. Det är också så här typiskt att... Ja, men det här är typiskt Pontus. Idag ska jag pranka min mamma. Och jag ska hälla karamellfärg när hon sover. Jag är redan trött. Jag har sett 14 sekunder. Eller vi har sett 14 sekunder. Är ni med mig? Ni är kvar? Bra. Och så tänkte jag att alla behöver ju hjälp med smink. Jag har nämligen kollat på en sminktutorial. Kolla på mig. Mycket bättre idag. Oj, vad gör jag? Vad ni inte vet är att Pontus sover väldigt djupt. Så vad jag ska göra idag är att ge honom en riktig ordentlig sminkning och pranka honom ordentligt. Jag har läst era kommentarer och ni har skrivit att jag egentligen inte kan sminka mig. Men jag är gammal och jag gör mitt bästa. Men innan vi kör ska jag ge er där hemma en riktig challenge. Kan ni prenumerera och gilla videon på bara 5 sekunder? 5, 4, 3, 2, 1! Bra jobbat!
Alltså det är så sjukt. Ja, alltså att det här kommer. Såklart att vi ska köra en challenge. Pontus säger ju challenge-kungen. Åh gud. Alltså förstår ni nu? Nu känner man verkligen att den första videon de gjorde om Karinas sjukdom. För övrigt så ser jag mycket piggare ut nu faktiskt, vilket är roligt. Men den första videon de gjorde, vilken clickbait. Och för er som inte vet vad en clickbait är, så är det att det är stora krigsrubriker. Men videon handlar om något helt annat. Eller liksom man lurar egentligen in folk till att titta på videon. Karinas video handlar om det här hemska hon går igenom. Men det kändes ändå som att det var en liten clickbait för att kunna dra följare. Och att människor ska prenumerera och följa med henne på hennes resa. För det var ju det hon ville. Hon sa ju att hennes content ska handla om att nu ska ni få följa med på min resa. Och som jag sa i förra videon, jag tror många hade velat följa med på den resan. För det hade varit otroligt intressant att se hur det urartade sig för Karina. Om inte Pontus Rasmusson hade varit med. Och det gick ju bra, eller hur? Det kom en Ullared GKs haul efter det. Jag tror man säger haul eller hål, jag vet inte. Men jag hoppas att ni har med challengen att likea och prenumerera på min 5 sekunder. Mm. Jag tror Pontus Rasmusson vill komma tillbaka till YouTube. Vi får se lite. Kommentera om ni klarar det på 5 sekunder. Och om ni inte klarar det, så kan ni prova att gilla och prenumerera samtidigt. Det är typ omöjligt. Så det jag ska göra nu är att gå in i Pontus rum, sätta upp en kamera. Och jag har dessutom tagit fram mitt speciella smink. Men innan vi börjar, kommentera här nere om ni använder smink. Ja. Pontus har komponerat den här videon med. Där är liksom, använder du smink? Det här används egentligen på TikTok, används det väldigt mycket. Jag har aldrig använt det dock, men man försöker få sina följare att engagera sina följare. Ju mer engagemang i video får alltså mer kommentarer, ju mer spridning och ju mer populär kommer YouTube anse att denna är. Och då kommer de föreslå den här videon för fler. Och det är faktiskt så att de enda som känner liksom, använder du smink? Ja, använder smink. Ja! Jag förstår inte vad som hände med allt det här som skulle, man skulle få följa med på resan. Men det kanske kommer, hon kanske inte pallar det. Det sa hon ju, att hon ska uppdatera oss på de dagar hon orkar med att pranka sin son. Kolla på mig, jag skulle behöva lite tips. Som ni kan se så sover Pontus. Så nu kan vi börja vår sminktutorial på honom. Först måste vi börja med att få bort de mörka ringarna han har under ögonen. Så jag tar lite concealer så här. Oj, det är lite mörkt och jag ser inte så bra som ni märker. Det går ju väldigt bra det här. Oja. Sen tänker jag att vi tar lite rouge. Jag har lärt mig att man ska ta upp på kindbenet så här. Alltså jag försöker verkligen hålla mig så. Jag försöker hålla mig för att inte skratta. Alltså, det här påminner ju väldigt mycket om Pontus Rasmussons egna videor. Det var ju alltid någonting så här prank med mamma är där, hon vet inte att jag kommer och jag ska göra det. Det var alltid något sånt där. Hela tiden. Det var alltid att ingen vet, eller mamma sover, mamma är inte hemma, mamma blundar. Ja, någonting. Men jag blir ändå nyfiken på, jag är egentligen inte bryr mig så mycket, men jag blir ändå nyfiken på vad Patrick the Man är någonstans. Han har ju varit med i alla videor som Pontus Rasmusson har gjort. Och han är liksom inte med. Han har inte varit med på de här tre videorna som Karin har lagt upp. För då får man ett smalare ansikte. Oj, jag råkade komma åt ögonbrynet. Ska jag hämta en rakapparat och raka av hela ögonbrynet? Nej, så elak är jag inte. Men får denna video 10 000 likes, då kan jag göra det nästa. Där kom det igen! Jag skulle säga att det här använder man för att kontrollera engagemanget hos sina följare. Vissa kan ibland säga, om den här videon får si och så här mycket likes, så släpper jag en del 2 typ. Men det sjuka är att hon begär 10 000 likes! Hon har drygt 2 000 prenumeranter. Alltså, jag skulle säga att jag får drygt mellan 500 och kanske 1500 någonstans där. Gilla markeringar. Och jag har 25 000 prenumeranter, men hon begär på sina 2 000 drygt. Alltså 10 000. Gud bevara mig väl, snälla hjälp mig.
Jag kan ju ta lite mascara på de här ögonbrynen. Så syns inte det röda. Oj, nu blir de riktigt mörka. Och här. Jag tror att jag väntar med ögonfransarna. Jag tar lite på läpparna först. Så, nu ska han få fina läppar. Så han blir attraktiv för det motsatta könet. Det behöver han verkligen hjälp med. Så han blir attraktiv för det motsatta könet. Jag har så mycket frågor samtidigt som jag är liksom nästan apatisk. De enda som skulle tycka att det här är kul, det är ju, eller jag tycker det här är kul, fast på ett helt annat plan. Men barn skulle ju älska att titta på sånt här. Det här tycker de är jättekul. Att en vuxen man inte vaknar när man i princip drar en superborste på kinden. Alla gör ju det content man tycker är intressant, det man tycker är kul och så vidare. Och alla har sitt eget content. Och sättet man gör content på. Men när det är vuxen man, alltså på riktigt, när det är en vuxen man och en vuxen kvinna, men det reagerar man inte på. Nej, det är liksom bara alla vi som har reagerat på det här med Pontus Rasmusson. Då är man elak. Man klankar ner på folk. Du gör narr av folk, Simon. Nej men snälla, gör jag det? Jag har gjort narr av människor på TikTok över 3 år. Hela mitt content går ju ut på att göra narr av vardagssituationer och människor. Det här, jag tycker det här är absurt. Man hade velat vara en fluga på väggen där under den här inspelningen och skjuta sig i huvudet. Nu tar vi lite ögonskugga. Jag vet att han sover så djupt för han har fått så dåliga sovrutiner. Han har mått så dåligt efter att han förlorade sin kanal. Vad sa hon? Han har mått så dåligt efter att han förlorade sin kanal. Han har mått så dåligt sen han förlorade sin YouTube-kanal. Vad hade det här med pranket att göra? Han sover så dåligt. Han har fått så dåliga sovrutiner sen han förlorade sin YouTube-kanal. Det här känns ju lite som att Pontus har, som vanligt, jag vet inte om det är om det är du som tittar, någon av er som tittar som har hjälpt han med manus eller kommer på idén. Gå och sov eller något. Man får nästan lite känsla av att när det här tas upp att han har mått så dåligt, så är det nästan som att han vill ge skenet av att han har förstått vad han har ställt till. Men det jag inte riktigt förstår är att Pontus fick ju sin kanal borttagen av YouTube för att han bröt mot deras riktlinjer. Både Pontus och hans föräldrar försökte starta en ny kanal, Challenge-familjen om jag inte minns fel. Men den blev ju också borttagen trots att det liksom står att de är bara skådespelare och de äger inte kanalen. Men ändå tog YouTube bort den. Och det var väl antagligen för att Pontus var med där. Men här är ju Pontus också med. Och han har varit med i en tidigare video. Men ändå får videon vara kvar. Kanalen får vara kvar. Fast Pontus är med. Det är lite märkligt. Det tåls att tänka på. Det kan ni kommentera. Nu ska vi engagera er följare. Kommentera här nere. Hur det kommer sig att han har fått 2 kanaler borttagna för att han har varit med. Men nu får den här kanalen vara kvar fast Pontus är med. Bara en tanke. Och det ska han inte få någonting av. Nu ska vi ta mascaran. Och den kan vara lite känslig. Pontus bara ser ut som en vacker tjej nu. Eller jag menar pojke. Tänk om Pontus hade varit en tjej. Då hade han sett ut så här nu. Kolla, här är hans sminkansikte. Jag tänker att vi tar lite mer på ögonbrynen. Nu lägger vi på finish touch här. Där. Nu är han fin till han ska träffa sina kompisar. Alltså det är ju liksom inte så här fina drag. Utan är liksom hackar honom med en sminkborste. Men han vaknar inte. Han vaknar inte. Alltså man hade kunnat göra, de hade kunnat göra sådana här videos, men de hade enkelt kunnat göra den här på helt annat sätt.
För det första, varför har han morgonrock på sig när han ligger och sover? Hade han tagit bort den så hade det blivit mycket, mycket bättre, tror jag. Då hade det blivit lite mer inlevelse i själva rollen, tror jag. Men alla gör ju sitt konst. Alltså hon hackar i princip i ansiktet med smink på. Alltså gud. Vad är du här? Ja, jag har bara bloggat lite och kommit så att säga god morgon så till mamma kan se hur fin det är på morgonen. Varför är det en kamera här? Jag får inte göra YouTube-videor. Varför är det en kamera här? Jag får inte göra YouTube-videos. Alltså, jag hänger inte... Vad har det med saken att göra? Varför är det en kamera här? Jag har fått göra YouTube-videos ju. Och som sagt, han har liksom legat här i en kvart och blivit hackad med en sminkborste. Men nu vaknar han. Och så tar det ytterligare en kvart innan han liksom missar den här kameran. Alltså, det är ju bara barn som kan tycka att det här är alltså genuint intressant att titta på. En vuxen kan ju inte känna så här en fredag efter jobbet. Jag ska gå och köpa kirre och kolla på Piras. Det kan ju inte finnas en möjlighet. Nej, men jag får ju göra dem. Men va? Du som inte vet hur man följer reglerna. Mamma, sluta dissa mig. Låt mig få somna om istället. Alltså jag har så mycket frågor men jag är så apatisk. Jag, alltså liksom hjärnan står still. Jag försöker förstå liksom fenomenet med att de pratar om hans YouTube-kanal. Och pratar om Pontus. Pontus har varit ledsen. Pontus har förlorat sin YouTube-kanal. Pontus kan inte följa reglerna. Vad, alltså, vad har Pontus med det? Jag orkar inte. Mår du bra, Pontus? Mamma, vad har du gjort för något? Inget, jag ska gå ner nu och gå ut med fiskarna. Vill du följa med? Alltså, jag känner mig konstig. Vad har du gjort för något? Nej, du hade nog bara behövt sova lite mer. Säg inte att du har gjort ett prank på mig. Nej, det är inget prank. Jag har bara sagt god morgon till dig. Var kommer det här ifrån? I Pontus video så är det lite samma sak när han hade sin YouTube-kanal. Det här mamma, Karina eller pappa kunde säga liksom, har du prankat oss nu Pontus? Nej, jag har inte gjort någonting. Så här tänker jag, om du har blivit cancelad, eller jag utgår från mig själv, om jag skulle bli cancelad på varenda plattform och sen försvinna därifrån och sen komma tillbaka, då hade jag ju inte gjort samma content på exakt samma sätt igen. Och om jag nu skulle få för mig att komma tillbaka till sociala medier, så kanske jag ska snacka med mig själv, se lite, hur ska jag göra det här? Ska jag verkligen fortsätta? Ska jag ens komma tillbaka? Men Pontus, han kör samma jäm rätt igenom bara. Men om det inte är ett prank, varför har du då en kamera och ett freaking stativ här? Pontus, jag går ner i köket nu. Detta var pranket! Pontus, vi ses i köket! A few moments later. Ser ni vad jag ser? Ser ni gåvan från YouTube? När du har uppnått ett visst antal följare på YouTube, jag vet inte om det är typ 100 000 eller någonting, så får du, ja men tänker som ett diplom från YouTube att grattis, du har uppnått så här många, bla bla bla. Men Pontus som har blivit cancelad för att jag skulle aldrig ha uppe sånt här, någonsin. Varför skulle man vilja visa upp någonting från en plattform där man inte längre befinner sig längre? Och jag menar, köket skulle de ju till. Han satt upp den här i köket. Pappa! Ja, Pontus! Han satt upp. Pontus, varför tror du alltid att jag ska pranka dig? Därför att nu när inte jag längre kan pranka dig så ska du göra allt för att ge igen. Där kom det igen. Alltså... Han lyckas ju på något sätt, trots att hela, om man tar första videon, som jag återigen anser är världens största clickbait, där skulle det handla om mamma mycket, och vilket jag tycker, som sagt, hon ser piggare ut. Jag tycker det är jätteskönt för att hon ser piggare ut. Men den videon skulle handla om Karina. Men egentligen i varannan, var tredje sekvens, så handlar det om Pontus. Nu handlar det om Pontus igen i
Carinas prankvideo. Jag tror att väldigt många, väldigt, väldigt många ser igenom det här. För, jag menar, Pontus är ju på väg tillbaka. Han är ju här igen. Och nu är han inte cancelad längre tydligen. Vad, du ser annorlunda ut idag. Alltså grejen är, jag känner mig typ annorlunda. Men jag fattar inte vad det är. Det luktar typ gasen också. Nej, det är bara du som har fisit. Lägg av, lägg av. Alltså vad är det här för reaktion? Det är liksom allt det här är samma som Pontus alltid har gjort. Det Pontus gjorde på sin kanal, det är samma nu också. Allt är likadant. Vad har du gjort med mig? Vad är det här jag ser helt? Så det var det som pranket var. Du har sminkat mig när jag sovit. Va? Du har sminkat mig när jag sovit. Det var liksom två dialekter i en samma mening. Han är väl från Ingelstad och det ligger något Växjö, va? Om jag inte minns fel. Men nej, alltså det är ju väldigt märklig dialekt han har. Det är liksom, alltså jag vet inte, den är blandad, så undrar jag om Pontus kanske har flyttat någonstans. För det är ju så, om du flyttar till ett ställe så kommer du påverkas av andra människors dialekt. Och faktiskt ta över en del av det. Ja, jag vet inte. Men det låter ändå som han har varit på något annat ställe under väldigt lång tid. För att den dialekten han hade tidigare inte riktigt kvar, men den bryter igenom. Intressant. Oh my. Kom igen. Åh, kom igen mamma. Vad har du gjort? Varför har du gjort så här? Jag ser jättekonstig ut. Jag ser ut som en idiot. Mamma, jag ska till stan om någon timme och träffa mina kompisar. Jag kan inte se ut så här. Gillar du inte det? Nu ser du egentligen snygg ut. Snygg! Snygg! Jag ser ut som en galning eller typ psykopat. Mamma, jag sa ju att jag ska på stan om typ en timme. Jag ska träffa tjejkompisar. Bombastic side eye. Mamma, alltså jag ser inte bra ut. Mamma, hur ska jag få bort det här? Okej, du går till mitt rum och tar sminkborttagningsservetter. Alltså, man blir... Ah! Och sen där så tar han bort sminket. Så han borstar med sina egna händer. Det är inte så ens han drar. Alltså, håll ut. Det är typ 1,5 minut kvar på den här videon. Snälla, håll ut med mig. Men funkar det då? Ja då. Det är bara att torka. Bäst för dig att det här funkar alltså. Gillar du något av sminkningen? Nej, det gör jag inte. Jag är för snygg för att ha smink. Och vet du vad? Du ser inte heller bra ut i smink, kan jag säga till dig. Du kan inte ens sminka dig själv och absolut inte andra människor. Vad har du där för någonting? Du kan inte sminka dig själv. Alltså jag måste titta igen. Sminka dig själv och absolut inte andra människor. Vad är det alltså? En gång till. Vi tar en gång till bara. Och absolut inte andra människor. Alltså det var fan alltså. Alltså det är så... Alltså, vad är det här? Om det är någon som är otroligt duktig på musik och liksom kan redigera med videon då, för jag är inte så duktig på just beats och sånt där, men snälla, kan ni skärminspela den biten när han säger att du är inte duktig på smink och hon bara och gör något ljud av det, snälla, lägg upp på Instagram eller TikTok och tagga mig. Snälla, 1 minut kvar. Kom igen nu. Du är så glad att jag inte rakade av dig ögonbrynet. Det hade du inte vågat. Jo, det kanske jag gör i nästa video. Nej, det gör du inte. Joho! Det vågar du inte. Det vågar jag. Det vågar du inte. Det vågar jag visst. Nej, det vågar du inte. Jo, det vågar jag. Nej, det vågar jo, du inte. Jo, det vågar jag. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Det vågar du inte. Jo, jag har makten. Jag har makten. Joho. Hon sa ju innan, hon begärde ju 10 000 likes.
för att han skulle göra det här. Och det är ju bara barn som skulle tycka sånt här är roligt att... Nähä, joho, nähä, joho. Joho, jag har makten, nej. Jag har makten, jag har makten. Jag antar att detta är slutet. Alltså, skulle... Vad är köket? Pontus verkar inte gilla sin nya look. Men vad vet jag, kanske gör han det. Hoppas du gillar denna video. Lämna en like. Jag har riktigt roliga videoidéer som ska komma. Så fortsätt kolla. Ja, mamma, jag hoppas i alla fall inte att det är något prank mot mig. Vi får väl se. Jag älskar er alla. Peace out. Jag älskar er alla. Peace out. Alltså, om vi säger så här. Carina skulle starta en video, eller en kanal. Om man skulle få följa med henne på resan. Det hade varit jätteintressant. Som sagt, hon ser mycket mer pigg ut nu. Så det kanske börjar gå mot positivt. Så det ska vi vara glada för. Men hon skulle ta oss med på resan kring detta. Efter det så hade det kommit en haul på GKs Ullared. Och sen nu en video med prank på Pontus. Jag tror som sagt det där var clickbait för att få följare. Men det gick inte så bra. För om man tittar på videons visningar och sen jämför dem med prenumeranter. Det är liksom rent statistiskt inte så här superbra. Att du får sådana visningar men människor vill inte ens prenumerera. Så jag tror att majoriteten har bara velat gå in och titta. Vad är det här för video? Alltså jag kan inte släppa det där. Du kan inte sminka dig. Jag tror som sagt att Pontus är tillbaka snart. Han är på väg tillbaka. Men jag tycker ändå det är märkligt att han har fått två kanaler nedstängda. Men här blir inte nedstängd. Det är märkligt. Men som sagt jag tror att vi kommer se väldigt mycket av Pontus. Jag tror han är på väg tillbaka till YouTube. Det var kul att ni ville titta på den här videon med mig. Det var roligt att reagera på den också faktiskt. Det är intressant det här. Som sagt, det kommer komma en Bumbi-video och kommer komma en United-video. Bumbi är jag lite tveksam på fortfarande som sagt. Men vi får se. Men Family United, det vill ni definitivt inte missa. För det har tagit, alltså, tidigare videos med dem. Om man jämför med den här som videon som kommer nu. Den kommer slå alla tidigare av mina videos kring dem med hästlängder. Det är sinnessjukt det som sker just nu kring den här organisationen. Men fram tills vi ses nästa gång, ta hand om er. Puss och kram. Alltså jag måste fan... Elin! Kan vi titta på... Ja, en video som du måste se alltså. Du måste se, det är bara några sekunder.